God morgon! Och välkommen till en ny vlogg. Det är måndag idag. Jag har gjort kaffe och min overnight oats. Och så ska jag kolla på ett avsnitt av White Lotus. Jag började kolla på White Lotus igår för att det är så många av er som pratat om det. Så jag var tvungen att börja kolla. Och det är så bra. Fördelen med att vara sen på en serie är att det finns så många avsnitt att kolla ikapp. Välkommen till en ny vlogg. Okej, det är måndag. Vi ska starta veckan på bästa sätt. Vilket jag skulle säga är mina overnight oats. Men sen är det att gå och träna. Det känns som att jag bara blir mer besatt av att träna. Alltså det är det roligaste jag vet. Det är allt jag vill göra. Så att nu ska vi starta dagen med lite cardio, har jag tänkt. Jag brukar alltid gå till ett gym som är precis här i närheten. Equinox. Men det finns ett Equinox som är lite längre bort som är skit nice. Så jag tänker vi ska gå dit. Det brukar vara lite snygga killar där. Så jag tänker att medan jag springer på löpbandet så har jag liksom utsikt över gymmet för lite träningsmotivation. Vet ni vad som hände mig i helgen? Eller egentligen hände det inte mig. Men en sjuk grej som hände var att jag vaknar. Det är lördag morgon. Och jag hör att det är liksom 2 mansröster som tjafsar utanför min dörr. Och jag tänker, gud vad konstigt. Så här tidigt, klockan är typ 8 på morgonen, 8:30 kanske. Inget mer med det, jag tänker inte mer på det. Och sen så får jag ett sms från hon som hyr ut den här lägenheten. Hon har 2 penthouses, så det här är en av hennes 2. Och då har hon fått ett sms från någon i den här byggnaden som tror att jag har haft fest i den här lägenheten. Så hon frågar mig, har du haft fest? För att det låg en halvnaken man utanför min dörr, utan byxor. Och hon tror att han hade så jag fick säga att jag hade inte haft fest. Men jag började också tänka på, vad gjorde en halvnaken man utanför min dörr? Tänk om jag hade gått ut där. Jag var ensam hemma. Det var ingen halvnaken man hemma hos mig. Så mycket vet jag. Jag har bokat surfresa. Det är förvisso typ 2 månader kvar. Men vi ska åka och surfa igen. Och jag är så fucking taggad. Jag vill bara säga det. Nu går vi och tränar. Vi ska ta en snabb kaffe med Louise innan. För att hon bor på väg till gymmet. Och jag har inte druckit kaffe än. Eller koffeinkaffe. Det gör hemma koffeinfritt. And we're back. Det här är Louise go-to ställe. Här har vi deras cold brew som står och brewar. Jag är så fascinerad. En sån här vill jag ha i min lägenhet. Okej, nu har vi tränat, vi har duschat, vi har fixat oss och nu ska vi möta Louise igen på en lunch. Hon har en sallad som hon pratat om som vi ska testa. Och så här ser vi ut. Faktiskt är hela outfiten från Broadway & Sons, en vintagebutik. Om du vill gå till en bra vintagebutik i Göteborg eller Stockholm, Broadway & Sons. Det är alltså man tänker att man ska ha en snygg outfit på sig och så tänker man på hur kallt det är. Så då skrotar man allt. Och tar en stor hoodie och Uggs. Vilket är precis vad vi ska göra. Nu går vi och käkar. Jag är så hungrig. Här har vi havet och här har vi skogen. So we have the earth and we have the ocean. And the combination is going to lunch. Vad är det vi ska äta? Jack's Wife's Fredda. Jack's Wife's Fredda. Och där är det sallad. Man ska lägga till lax. Det är en hel grej. Så jättegott. Vamos! Vamos! Nu har vi suttit och lunchat i 4 timmar. Alltså skvallertanterna. Så att vi har suttit tills solen har gått ner. Det är mörkt ute, det är kallt som fan och jag är på väg hem. Men innan jag går hem så ska jag svänga förbi en smyckesbutik. För att jag är ute efter tunna kedjor. Så att jag kollar om de har det. Oh, that's even more delicate. Yeah. That's nice. If you want, this is the most delicate one I have. Want to try it? Yes, please. They're like
popular combination of layering with girls? They put like one here. That's how they wear them right now. Right. They put 2 chains. That's the style. No, wait. My nails are too long. Come, I do it for you. I don't wanna. Thank you. If you hold your hair for me, please. Nu har jag köpt en supertunn guldkedja till mig själv. Och när jag säger tunn, då menar jag tunn. Jag tycker det är så fint när man har flera lager av nätta kedjor som man liksom alltid har på sig. Så imorgon tänker jag att jag ska gå tillbaka och köpa kedjor och matcha med. Jag behöver gå hem och hitta lite inspiration på hur jag vill att det ska se ut. Men nu köpte jag bara den här. Den är perfekt. Jättefin. Och sen så har jag köpt små guldörhängen som jag tänker att jag ska försöka pilla in. De här jag har i mina öron nu blir lite tunga för mina öron. Jag vill liksom inte att de ska töja ut mina öron. Jag har alltid någon typ av ring i mina hål. Alltså långa naglar och tunna örhängen. Perfekt. Ni ser, de är super nätta. Nu ska jag samma sak i alla de här. Okej, nu är mitt öra helt rött för att jag har klämt på det. Men så här ser det ut. Det är 3 tunna guldörhängen och 2 här och sen den här. Okej, nu ska vi laga mat. Okej, till middag så ska vi göra min paprika, det är inte mitt recept, men min favorit paprikasås. Och det man gör är att man blötlägger cashewnötter i en halvtimme i en skål så här. Och sen så har man paprika som rostas i ugnen så att den blir relativt mjuk. Så tar man ut den och så blandar man ihop den med cashewnötterna när de är lite mjukare. Och sen mandelmjölk, vitlök och salt. Och sen så ska jag steka kyckling. Kyckling luktar så jävla äckligt när man tar fram det så här. Så jag tänker jag marinerar kycklingen med honung, cocoa aminos, vitlök, salt, peppar, chili, paprikapulver. Och här har vi ett färdigt resultat. Okej, nu ska jag äta det här och slå på ett avsnitt av White Lotus. Jag har ett avsnitt kvar på första säsongen. Alltså det här ser så jävla gott ut. Den här paprikasåsen måste ni testa. Så enkelt att göra och så gott. Träningen är avklarad och nu ska vi köpa med oss en kaffe hem som jag längtat. Idag är en sån dag där allt jag vill är att ta mig ut i solen och dricka kaffe. Men jag har så mycket jobb jag behöver få gjort. Så jag ska sitta här i en effektiv timme har jag tänkt. Och inte prokrastinera. Jag är liksom i en fas där jag är så inspirerad. Vilket jag är jätteglad för. Jag är så taggad och vill liksom starta massa projekt. Jag skulle vilja ha ett bootcamp när jag kommer hem i typ mars månad. Jag har massa roliga grejer som händer i vår som jag behöver planering för. Jag har en dröm. Alltså en dröm som jag håller på att se till att den uppfylls. Men det är mycket jobb som kräver att jag tar tag i det. Och jag är en sån som är... Jag kan vara jätteproduktiv och jag kan få saker gjort. Men jag kan också prokrastinera sönder. Och tänka att jag ska göra det. Ju mer jag pratar, ju mer kommer jag på att jag har ännu mer som jag behöver göra. Jag skriver listor på allt.
Och det är typ det enda sättet för min hjärna att inte bli överväldigad. Det är mycket nu, ni ser. Det tar inte slut. Jag vill ju donera massa grejer. För att när jag reser hem till Sverige så kan inte jag ta med mig allting som jag har här. Och jag ska vara ärlig med att jag behöver inte så mycket saker. Jag är en sån som mår bra när jag har rensat. Och jag har typ så här 3 par jeans som jag älskar. 2 hoodies som jag älskar. Men jag behöver ringa ett ställe som jag tror att jag kan donera allting till. Men jag behöver veta att de är okej med det och hur jag ska göra det innan jag går dit, för att det är så mycket grejer. Jag behöver liksom ta en taxi dit med grejer. Och det är inte långt bort. Och sen så vill jag också se om jag kan hjälpa till under jul. För jag har inga planer på jul. Och jag hade önskat att servera mat eller någonting, hjälpa till på något sätt. För att det är så många hemlösa i den här stan. Det är fruktansvärt. Man ser vart man än går någon hemlös. Och det gör så ont i hjärtat på mig att se hur folk bara passerar alla de här. Gud, jag kan prata om det här en hel video. Men jag vill i alla fall hjälpa till på något sätt. Okej, nu, det är mycket nu. Men det är mycket kul. Det ser inte så ångestladdat. Jag behöver bara fokusera. Jag vet inte, jag ska sätta en alarm på en timme. Och då får jag ta en kaffepaus. Så gör vi. Nu är klockan 2:15. Okej, 2:15. Då ska jag vara klar. Eller inte klar. Men då får jag ta en paus. Så vi hörs om en timme. Okej. Nu har det gått en timme. Det har gått mer. Det har gått 1,5 timme. Och jag kollade vädret. Det är så kallt ute. Alltså det är så kallt ute. Och solen håller på att gå ner. Den går ner om en halvtimme. Eftersom jag är långt från klar med det jag behöver göra, så tänker jag vi gör en kopp te. Jag är sugen på äpple och jordnötssmör. Så det ska vi göra. Men jag tror, om jag ska vara helt ärlig mot mig själv, så kommer inte jag lämna lägenheten på resten av den här dagen. Men det som är skönt är att när jag har gjort den här dagen så har jag en mycket mer fri dag imorgon. Så det känns bra. Det är lite morot. Alltså vet ni vad? Jag känner ett pirr. Det känns som att jag har koll på mig själv. Koll på mina känslor. Jag har en bra rutin som får mig att må bra. Jag älskar att träna. Det är min höjdpunkt varje dag. Jag får liksom påminna mig själv om att ha vilodagar. Det är som att när man släpper all typ av prestation när det kommer till träning. Man bara gör det för att man på riktigt tycker om det. Jag tränar för att jag vill och inte för att jag måste vara så här stark. Jag måste orka så här mycket. Jag gör det för att jag älskar hur jag mår av det. Jag är bara beroende av de endorfinerna som min kropp får av att röra på sig. Jag har liksom haft tid här borta i New York att reflektera över relationer. Jag har landat i vad jag behöver kommunicera i vissa av de relationerna som har skavt, och då har jag gjort det, och det har liksom gett mig så mycket att bara få vara sann mot mig själv och landa i vad jag behöver i det här kapitlet av mitt liv. Och det har allt att göra med relationer, mina rutiner, vad jag vill fokusera på. Och jag har verkligen fått distans till mitt liv och mig själv här borta. Och det gör att jag mår så bra. Och jag är så tacksam för att må så här. Det har jag inte alltid gjort, kan jag säga. Jag är så okej med att lämna New York. Det känns inte ångestladdat överhuvudtaget, vilket jag trodde att det skulle göra. Jag tyckte 3 månader kändes alldeles för kort. Men jag är liksom så lycklig över att ha haft de här månaderna här. Och jag vet att jag kan komma tillbaka. Och det finns sätt att visa på om det är så att jag vill vara här under ännu längre tid. Vilket jag helt ärligt tror att jag kommer vilja. Men när jag kommer hem, alltså mina vänner är gravida, ska få barn. Min bror ska gifta sig i sommar. Jag har surfresor inbokade. Jag har möten som jag ser så mycket fram emot, som kommer sätta igång mina drömprojekt. Jag har kampanjplåtningar för jätteroliga släpp. Alltså A-Design kommer att få kliva in i ett nytt kapitel. Och jag ska berätta allt för er. Jag ska berätta allt. Men där jag är just nu är jag så tacksam och så lycklig över att få leva det här livet, helt ärligt. Alltså, jag är på en bra plats. Och det känns helt otroligt att säga faktiskt. Och jag tar det inte för givet. Jag vet inte om ni är sådana som brukar sätta upp nyårsmål. Jag kan säga, jag brukar göra det, men jag brukar inte heller ta det så seriöst. Jag brukar inte fullfölja dem. Men 2023 tänker jag att vi ska ha som nyårsmål att vi ska protect our freaking peace. Alltså det ska vara så dramafritt, och vi ska må så bra, och vi ska kommunicera och bara försöka
Var med människor som ger dig energi, som lyfter dig, som får dig att må bra, som gör dig trygg. Och så ska vi ta hand om vår hälsa, vi ska röra på oss, vi ska äta massa god mat. Men det här sagt så menar jag inte att man ska ta skit. Absolut inte. Men om någon gör någonting mot dig, så ska vi 2023 komma ihåg att det är en reflektion av dem. Och det har ingenting med dig att göra, eller ditt värde att göra, eller att de nödvändigtvis hatar dig. Hurt people. Med det sagt, vi ska absolut ta ansvar om vi sårar någon. Det är också en sån grej. Kan vi släppa stoltheter 2023? Vi tar inte med våra egon in i 2023. Jag tycker vi kan... Det har att göra med att protect our peace. Vet du vad? Jag vet inte om du känner dig träffad, men man kan be om ursäkt för hur man fick en annan person att känna. Även om man kanske själv inte hade känt likadant av samma sak. Hellre be om ursäkt än att prove a point. Vad mer ska vi göra i 2023? Jag tycker vi ska ha kul. För vi har faktiskt bara ett liv. Det är så viktigt att romantisera sönder allt i livet. Louise är fucking queen av att romantisera saker. Alltså hennes energi smittar av sig så mycket. Alltså det spelar ingen roll om det så är en kaffe på morgonen, vilket ni vet att jag redan romantiserar eftersom jag älskar kaffe. Eller om det är en promenad, eller om det är en juldekorerad skyltfönster. Alltså det är liksom, hon blir så pirrig av de minsta sakerna i vardagen och det smittar av sig och det gör att man känner ett pirr. Och man behöver inte ha de sjukaste upplevelserna i sin vardag för att uppskatta de små sakerna. En sista sak, 2023. Det är att komma ihåg att relationer är det viktigaste vi har. Jag kan känna det när jag har varit i perioder av att inte ha mått så bra och försökt helt desperat göra saker för att må bättre. Det vill säga, det jag gör är att jag isolerar mig själv basically. Och då är det som att hela min introverta sida tar över totalt. Och jag träffar inga människor, jag pratar inte med några människor, jag behöver bara space. Och det går så långt att det liksom blir destruktivt för att jag behöver vara med människor jag älskar. Och jag behöver deras energi och jag behöver distrahera mina egna hjärnspöken med att bara prata med människor som jag älskar och som älskar mig tillbaka. Så att 2023 så tycker jag vi ska påminna människor som vi älskar och värdesätter hur mycket de betyder för oss. Jag längtar så mycket efter 2023. Det känns som att det är vårt år. Jag tror verkligen det. Okej, maten är klar. Oj, vad yr jag blev. Jag behöver mat. Och det är nu. Alltså lax är så gott. Och du får inte glömma sweet potatoes. Kolla på det här. Den här kombon är livsfarlig. Okej, nu ska jag äta middag. Kolla på White Lotus. Och sen gå och lägga mig. Godnatt, jag älskar er.